Ja, Kiki, ni klarade av premiären mot Norrköping. Det här var en svår match. Ja, det var det. Det visste vi från början också att det skulle bli. De är tuffa. Det är väldigt roligt att spela mot dem, för det blir tuff basket. Man får kämpa verkligen hela tiden. Ni har ett väldigt bra lag i år. Ni har blivit starkare, större, ja. Bredare. Ja, det stämmer. Vi har fått lite gamla spelare tillbaka som bidrar med både ålder, rutin och styrka i laget. Så att, det känns väldigt bra. Det känns bra för mig. Du själv hade ju en fin säsong förra året och det ser inte ut att bli sämre nu. Du får bära rätt mycket ansvar där som point guard. Ja. Hur trivs du med det? Jag gillar det. Det är det. Ja. Jag spelar point guard hela mitt liv. Jag tycker om att ta det ansvaret. Och jag hoppas att det blir en bra säsong. Ja, vad tror du om er säsong då? Fortsätter vi så här så tror jag absolut att det kommer gå bättre. Vi är ju inte... Har ni spelat tillsammans jättemycket nu med alla spelare. Rachel kom ju för 2 veckor sedan bara. Så det blir nog bara bättre och bättre, så jag tror att vi kommer kunna bidra med mycket. Vad har ni för internt mål? Siktar ni på semi? Ja, det gör vi väl. Absolut, men först till slutspel, först finalen. Och sen så får vi ta en match i taget. Ni har ju fått ett väldigt konstigt spelprogram i början. Ni spelar 6 matcher borta av de första 7. Ja. Det känns väl lite märkligt? Ja, det gör det. Men det hade vi förra året också. Vi tittar ju skönt att vi är borta de matcherna som långa resor. Så men det blir desto roligare att spela hemma sen när det väl är dags. Det blir ett samspelt mark som ni kommer publiken få se i Kina sen när det är dags, va? Ja, det tror jag. Hoppas på. Det känns bra. Grattis till segern!